Men det är lite senare på lördag förmiddag och vi ska iväg på en julmarknad. Så att jag tänker att jag duschade förut, jag ska fixa ordning, för håret var ju katastrof. Så att jag ska sminka mig i ordning och så tänker jag att ni kan följa med en sväng. Ja, det blir bra. Jag har precis varit och tvättat ansiktet så jag kommer faktiskt använda den här, Visible Clear. För att det är lite kallare ute och jag kommer inte ha någon foundation eller någonting. Så jag tänker med sån här som faktiskt skyddar ansiktet lite mot att bli torrt. Det blir skitbra. Och jag kommer inte göra någon avancerad sminkning idag utan den är väldigt, väldigt lätt. För alltså, ja. Jag vet inte vad vi ska göra i resten av dagen så jag tänker bara ska se lite snygg ut nu. Ska vi se, vart har vi? Va? Ja. Ge mig en minut. Ja, vi hör ju. Det är kaos. Jag får sätta upp det på en. Jag har en sån här A-Color to go. Det är från H&M. Bara för att man måste göra smidiga när man har lite bråttom. Sen brukar jag alltid lägga i lite extra vitt på mitten. För att man får lite högre ögon då kan jag tycka. Mina blir det i alla fall. Sen så brukar jag alltid, där jag har det där var maxfaktor, en vanlig vit med lite, men gud varför tog jag, nej, tar vi den andra. Så vad det här är Essence, det är ett tysk märke som jag gillar. Jag tänkte ta en brun maxfaktor först, men jag får inte upp den och jag orkar inte just nu, så att jag tar lite svart. Så. Och sen så borstar man ut det. Har det väl lite mycket svart här, men så. Så har man lite större ögon. En L'Oréal Paris. Mascara. Så, en snabb make. Hej. Inte geggigt. Jag har helt skor på mig, säger de. Ja, precis. Japp. Ni bara tvättar dem. Somnade jag då några minuter, men nu så ska vi få lite, vad heter det? Jag glömmer orden hela tiden. Spolarvätska. I bilen. För den håller på, eller den är slut. Fan, bilen ser för jävligt. Den ska tvättas igår. Alltså, jag är på att frysa sönder. Tur att det finns rumpvärme. Annars vet jag fan hur det har gått. Så att nu ska vi iväg och skjutsa
Fredriks faster på någon typ heter det? Jobbgrej tror jag. Och han ska hem till sin mamma och kolla på travet. Och jag ska hem och bara slappa lite och kanske åka upp dit och äta sen om det är så. Annars så blir det bara att jag stannar hemma ikväll. Jag känner att jag börjar bli sjuk. Åh, helvete vad den jävla luktar. Alltså, har ni också så här svårt för vissa typer av spolarvätska? Alltså, jag mår så dåligt. Alltså, verkligen. Det funkar ju inte alls. Alltså, vissa spolarvätska, alltså, jag spyr ju hellre än att... Alltså, lukta på skiten. Det lät jättekonstigt, men... Alltså, när det spolar så... Alltså, jag får typ ont i huvudet, så då skiter jag i och... Vad heter det? Spola. För jag tycker det luktar så jävla äckligt. Och den här luktar inte gott. Vi hade någon grön någon gång ifrån... Jag kommer inte ihåg, för det var jag som köpte den. Tror jag. Skitsamma. Men alltså, det här luktar så äckligt. Alltså, verkligen så sjukt illa. Usch. Kan man inte göra en sån här spolarvätska som luktar gott? Måste det lukta så här så kemiskt som det bara går? Det verkar vara bäst ljus här. Ja. Såna här saker går jag då och tänker på. På dagarna och kvällarna. Jag satt förut och fixade ordning lite i mitt sminkbord. Så att jag ska väl försöka fara iväg imorgon. Fara, vad fan säger så? Jo, folk här uppe. Jag ska åka iväg imorgon och slänga lite skräp. Och jag tänker att när jag kommer hem så ska jag faktiskt sätta mig och spela in Idle Sweden. Vad heter det? Inlägget. För att jag har kommit på hur jag ska filma det och så. Så att det blir skitbra. Vi säger god morgon, Alva. Ja, så här har hon hållit på i en stund medan jag tar på mig. Hon vill gå ut. Vi är väldigt, väldigt sena här idag. Ja, och det är... Klockan är redan 9 och vi har inte varit ute än. Så det var lite dumt. Vi var iväg och hämtade Fredrik i 3 i natt. Så det är därför som det har blivit lite förseningar. Jag tänker att vi ska gå ut. Så. Och vi tar bort den. Lägger den där så länge. Så att jag får faktiskt göra lite tvärtom idag. Jag ska gå ut och gå först. Sen så ska jag bara fixa ordning här. Jag har lite julklappar och sånt. Så ska jag slås in. Och sen sätter jag mig och gör adventskalendern. Och yogan. För jag börjar alla mina dagar med yoga. Men jag tror att den här lilla grisen behöver gå ut. Så vi tar en promenad först idag. Eller hur, Alva? Ja, det blir jättebra. Så att, ja. Vi ses snart. Nu har jag varit tillväg och handlat lite mat och hämtat grejerna från Intersport. Så att jag började packa upp, för att det blir så himla prassligt, kände jag i förra videon. Så att jag har faktiskt smygöppnat lite. Jag köpte ett par sådana här för att jag vill ha ett par lätta skor att ta mig till och från jobbet på. I, kanske man säger. De här måste jag ju dock impregnera innan. Sen har jag köpt en vanlig bara. Lite större tröja. En blå. Jag spelar att det är skönt att ha någonting på jobbet. Sen har jag köpt mig ett pannband. Och det är för att jag oftast... när jag går till jobbet så har jag ju nästan alltid tofs. Så då tänkte jag att då kan man ha den istället. För att... Håret blir så himla fult om man har... en mössa på tofsen. Jag brukar ju alltid ha tofsen här. Så då tänkte jag att den här blir jättebra. Och den kostar typ... Jag köpte ju det här på... Black Friday, så den har ju kostat typ 35 kronor tror jag. Sen då har jag ju insett att mina, alltså jag älskar ju mina mysbyxor. Speciellt mina Puma. Och just nu så hade de 2 stycken för 400. Så att jag köpte 2 grå och 2 svarta. För att det, alltså det går åt. Och nu har inte jag köpt på jättelänge, så att det, ja, de är liksom likadana. Så. Och jag tycker ju om lite större byxor när man ska bara gå hemma.
Så att de här är XL. Och det är liksom en smaksak. Och jag brukar köpa dem som är liksom one size. Eller inte one size, men alltså unisex. Så det är inte kille eller tjejmodell. Det ser ut som att muddarna är väldigt stora på den här, men det får gå. Och sen här då. Så att det här är vad jag har köpt. Så skor, en tröja, pannband. Och sen då, eftersom att jag har så himla ont i händerna, så såg jag att de hade en sån här grip ball på sin Black Friday för 35 kronor. Och då köpte jag faktiskt den här för att jag tänker att jag ska ta med mig den här till jobbet. Så när jag får liksom ont, att jag ska kunna stå och greja med den här istället för något annat. Så att jag får upp det här och även träna med den hemma. Så att jag får upp styrkan i händerna igen. Så att jag kanske kan börja virka och sticka igen. För att just nu så är det ett stort problem att jag inte kan det. Så att ja. Hela skorna var det här också. Sen så har jag köpt en jacka. Eller rätt sagt, jag råkade beställa två jackor. Men jag ska... Eller råkade... Jag visste inte riktigt hur pass de var i storleken. Så att jag tog faktiskt två olika storlekar. Bara för att kolla. Men det är en sån här vanlig. Så att... För just... jag tycker det med vinterkläder att det kan vara lite konstiga storlekar. För man vill ju oftast ha... Jag är ju väldigt, väldigt frusen av mig. Så jag vill ju oftast ha lite tjockare kläder under. Och då är det bra att man får chans till det. Så därför valde jag att köpa två olika storlekar. Då hoppas jag... Oj! Men jag tror att den här blir lite liten faktiskt. Jag får ta den andra. Jag viker ihop den här fint igen. För att jag frågade och det var bara att åka tillbaka med den. Så det var ingen fara. Ja. Det är väl ungefär det jag har shoppat idag. Hej då. Så här blev jackan. Den har jättebra fickor och hög i halsen. Det är en sån här jacka som jag kan gå till och från jobbet för. Så sjukt bra. Så där, då har jag varit och handlat lite mat. Och jag har börjat att slå in lite julklappar som jag tänker ta ner i källaren nu för att... Ja men det blir så himla trångt där uppe. Så att jag tänkte bara göra en liten update här. Där har vi lite julklappar. Jag kommer visa lite mer om hur jag slår in när jag har fått lite fler. Ready to do the mat.